Staden som simmar på vattnet ligger sedan sekler här. Åt väster Mälarens öar, åt öster Östersjöns skär. Sunden har krympt under årens lopp, ökat har torgens trafik. Men det mesta har blivit sig likt ändå, ja vi tycker att stan är sig lik. Många går kvar där det alltid har gått sina välkända gator och stråk. Och det lilla som händer en varje dag ser knappt ut att bilda epok. Det är först efter 30 år eller så som vi ser i vårt tidningsblad att staden som simmar på vattnet har blivit en annan stad. Nyss var den liten men rymlig ändå. Det fanns plats för oss alla där i. Och den 1 oktober varenda höst så nomadiserade vi. Vi fäste vår boning ibland på Norrmalm och till Vasastan drog vi ibland. Vi bodde på Gärdet på prov något år och ett år vid Norrmälarstrand. Kungsklippan höjde vid Klara sjö sin gässa i ödslig ro. Skinnarviksbergen låg tomma och grå och där ville ingen bo. Ytterst i fjärran gick ringvägen fram bland potatisland utan namn. Och längst bort i väster vid Fridhemsplan öppnade landet sin famn. Och förståndiga kommunalmän sa då och då i en intervju: staden kommer inte att växa mer, Stockholm är fullbyggt nu. Stockholm är alldeles lagom stort, det hyser en halv miljon. Men rätt som det var fick vi ändå lov att anlägga Västerbron. När segelskutornas tid var slut och bussarnas storhetstid kom, då kom tiden för Slussen i Stockholm att i jordfast betong byggas om. Det var oss en stor och välsignad sak i oktoberflyttningens tid. Ty därmed blev Söder en del av stan och inte en stad bredvid. Och över ett något större distrikt kring strömmarna flyttade vi. Vi drog till Sofia och Högalid, själva Enskede bodde vi. Vi började leva i Kristineberg, även Essingens folkström blev stark. Ja, ända till Ängby drog norra av stad över milsvidd obebyggd mark. Ty folkmängden växte i Stockholm, fast nativiteten var svag. Och malmarnas bostadsöverskott blev lägre för varje dag. Det blev fullbyggt från Ersta till Reimersholm och från Ropsten till Torilsplan. Och en dag fick vi annat att tänka på än att flytta i innerstan. I den tiden då kriget gick över stod det klart i annonsernas text att vi bara byggt bunkers och skyddsrum och även att stan hade växt. Stan låg kvar som den alltid gjort och ser lika av alla kvarter, men det färdade sällan ett flyttlass genom dess gator mer. 30-talets nomader hade äntligen kommit till ro och för 40-talets jonelag fanns det ingenstans att bo. Bortåt 1960 ska de flesta av oss bo i nyuppvuxna orter och kvarter. Vi bor i Hammarby, Hägersten, Riksby, Johanneshov, Björkhagen, Mälarhöjden, Avransberg, Årsta, Västertorp, Svedmyra, Västberga, Blackeberg, Solberga, Kärrtorp, Tallkrogen, Gubbängen, Bandhagen, Hökarängen, Bagarmossen, Högdalen, Rocksta, Vällingby, Hässelby. Ja, Rocksta, Vällingby och Hässelby. Nu bor det 25 000 här. 25 000 som nyss stod i kö och inte visste vad Vällingby är. Vällingby, det är den stockholmska stan som vill leva sitt eget liv. Det är stan som ska innehålla allt. Det är 50-talets nya giv. Inte bara sovstad utan arbetsplats med, det är Vällingbys byggnadsplan. Det är platsen där en i varannan familj slipper resa till innerstan. Där ska finnas fabriker och bostadshus, butiker och bio och allt. Där det bara låg tomma åkrar nyss börjar Vällingby ta gestalt. Genom de nya orterna fram ser du tunnelbanan gå. Den är snöret som samhällen, hus och kvarter
riktig pärlor är uppträda på. Många hundra miljoner har nedlagts på den, där rakt under Stockholm den far. Många hundra miljoner till ska gå åt innan den helt blir klar. Till tunnelbanan står Brännkyrkas hopp och Bagarmossens hopp. Den är Solnas och Lidingöns framtidshopp och allt Storstockholms blodomlopp. Det är tunnelbanan som upphåller stan, fast den inte är färdig än. Stockholm slutade växa om vi inte hade den. Halvannan mil från Norrmalmstorg rådde nyligen stillhet och frid. Från sina åkrar kom torparna hem var kväll sedan urminnes tid. Vad hade väl den att göra i stan som vid livet på landet var van och som talade vällingbydialekt och som dessutom misstrodde stan? Det var istället stan som kom hit och byggde ett samhälle här. Det centrum är stort som Sundsvall. Hela byn är som Norrköping är. Människor myllrar i tusental bakom väggarnas glas och betong. Där torparen nyss gick vid sin plog och haren hade sin gång. Från Hässelby, Råcksta och Blackeberg är det hit som en folkström ska gå. För att handla och arbeta först och främst, men för att roa sig även så. Höghus har rest sig i väldiga svep. Omkring centrum står dessa i grupp. Utanför växer vanliga förortshus, alltså trevånings hyreshus upp. Mer än 500 meters väg från station ska ingen hyresgäst bo. Längre ut blir det villor och radhus, egen täppa och lugn och ro. Den som äger en stuga får gå en bit och kan ändå vara glad att bara ha 500 meters väg till Vällingbys stora stad. Många arbetstillfällen finns där att få. Industrin blir ju först och främst stor. Och 1500 anställda får plats i centrums butiker och kontor. Ett bilsinnat samhälle ska det bli, med fyra bilfirmor i. Där blir också parkeringsplatser i mängd och två storgarage ska där bli. Trafiken på Bergslagsvägen har växt, den är redan mycket stark. Och på andra sidan kring Hässelby gård finns det mera byggnadsmark. Det mesta är nu orörd natur, men staden nalkas så smått. Tyst i sin park och obebott ligger Hässelby gamla slott. Naturen ska inte försvinna helt för folket i bostadskön. Här var ska det alltjämt susa en skog. Här var ska en äng lysa grön. När 6000 människor flyttat hit om ett par år eller så, ska det finnas ett landskap i alla fall. Naturen ska ändå bestå. Tusentals främlingar flyttar till skogs och här finner husly och tak. Det finner vi inte märkvärdigt alls, det har blivit en alldaglig sak. Ur höstens gropar i jorden växer vårens bebodda kvarter. En självklar byggnadsteknisk process som inte förvånar oss mer. Väggarna stiger i Hässelby strand och huvudstadsgatorna dras, där det knappt gick en gångstig för lidet år, över lavklädda berg och moras. Jungfrulig är mestadels marken, där vi reder i år våra bon. Och om någon har levat där före oss, så är detta en sensation. Så når oss en namnlös hälsning ibland, från urtidens gråhet någonstans. Ja, från tider då ingen bostadsbrist fanns, och ingen bostadskö fanns. Gammal jaktmark förvandlas till nya kvarter, många hem är vår mödas lön. Men 200 000 personer står kvar och stampar i bostadskön. Hälften av dem saknar eget hem. De bor inhyses år efter år. Och de längtar och trånar vart som helst där byggenskap för sig går. De ska inte till Vällingby allihop. Då blir Vällingby mycket för stort. Men somliga av dem är lyckliga nog att få våning i söderort. Där bor nästan var tredje Stockholmsbo redan den dag som är.
En stad som är större än Helsingborg reser sig hastigt där. Söder om söder på Södertörn växer den bit för bit. Över Hammarbyledens broar rullar nuets historia dit. Till Kärrtorp, Tallkrogen, Hökarängen, Högdalen och Bandhagen, Västberga och Solberga. Än är morgonen tidig i söderort och vi sover i sängen vår. Men vårt liv är väl socialundersökt, det är känt hur vår dag förgår. Klockan 6 när natten är över och dygnet ömsar in, hörs hos 7 familjer av 10 Dagens Nyheter falla in. På 2 små ungar som vaknar hos oss och i söderort börjar dagen, går det bara en enda unge hos folket i innerstan. I vartannat hushåll här ute finns barn. Barn som läser och leker och ger hals. Men i stan är det bara var femte familj som har några ungar alls. Beträffande trivseln i söderort finns det också statistik att få. I Tallkrogens enfamiljsvillor trivs både stora och små. I Hökarängens radhus är trivseln också stor. Tämligen väl trivs också det som i villor i Kärrtorp bor. I ett höghus i orternas centrum är trivseln något så när. Men folk som lever i smalhus trivs bara si så där. Statistiken som aldrig ljuger säger oss också omtrent att eget hem i söderort har bara 5%. Så från radhus och villor kommer rätt få av dem som passerar förbi. Enrumsvåning i hyreshus borde tredubbelt flera i. Fyrarumsvåning och större är det 10% som fått. Däremot är det 30% som har 3 rum och kök på sin lott. Hela 40% har 2 rum och kök, vilket vanligen ej blir för stort. Så säger statistiken beträffande söderort. 2/3 av oss har jobb i stan var dag. Vi åker med tunnelbanan mest eller buss av något slag. Det blir lite trångt vid rusningstid och tålamod får man ju ha. Bara var 14 av oss har bil, men det räcker ganska bra. Än är bebyggelsen inte klar, än är tomtmarken inte slut. Så inom kort blir vi ännu fler som reser in och ut. Där hemma går barnen till skolan. Gissa hur många det är. 46 000 barn springer dagligen dit. Alla får det sin frukost där. Lekplats finns anordnad för de små. Det är hyggligt av stan och snällt. Men många vill leka på gatan ändå. Ja, så märkvärdigt är det ställt. Mellan folket i samma trappuppgång är beröringen inte stor. 60% har aldrig sett hur närmsta grannen bor. Somliga hälsar i trappan. Vem var nu det där? Var falsk? Men var tredje hälsar aldrig på någon granne alls. Av värmecentraler med tvättstuga till värms vi upp på modernaste sätt. Och bara en husmor på 10 brukar lämna bort sin tvätt. Man får också tvätta sin trappa själv. Så moderna blev vi till sist. Det finns nämligen ingen portvakt mer. Blott en värmecentralsmaskinist. När arbetsdagen är över har vi fritidsproblemet förstås. 8 av 10 sitter vi hemma hos oss. En gång i veckan ungefär ser vi gäster på smör, ost och sill. Och ibland går vi ut och roar oss, hur nu det ska gå till. Promenera är inte så lockande just, det finns inte så mycket att se. På bio i förstaden däremot går en familj av 3. När de andra vill roa sig någon gång så åker de hellre till stan. Ungdomen saknar lokaler förstås här på hemmaplan. 150 konditorier är ytterområdenas del av de 850 kaféer och sånt som i Stockholm driver sitt spel. Och bara en enda restaurang öppnar om kvällen sin port för hela den 250 000 hyggligt folk som lever i söderort. Ändå så trivs det i allmänhet bra i sin avlägsna nybrutna trakt. De flesta vill inte byta, det har de själva sagt. De har fått sig ett hem på jorden och en tillflykt från dagens slit. Och för övrigt fanns inget att välja på den dag de flyttade hit. Så förgår våra dagar kring 1000 kryp in, där skogen nyss stod tät. Men var dag som förgår sätter dock sina spår, ingen tvekan om det.
Lyckan besöker oss flyktigt ibland och fyller med jubel vår själ. Sorgen besöker oss även och har del i vår vardag jämväl. Vi växer i ålder och visdom och vår lägenhet växer vi ur. Eller vi sitter och längtar till stan från förortens friska natur. Och för varje dag blir vi fler och fler. Var dag blir det någon ny. I Bandhagen, Årsta, Johanneshov, i Råcksta och Vällingby. Det är det nya Stockholm som reser sig slag i slag. Med en lägenhet varje timme. Med ett hus varenda dag. Än stiger suset av björk och tall över bergens magra granit. Och här har ingen människa bott förrän vi kom flyttandes hit. Än skymtar markens vilda djur och tittar undrande på. Hur vi bygger ett samhälle varje år och det räcker inte ändå. Hit strömmar den ändlösa bostadskön och det hemlösa folkets våg. En bölja av människor morgon och kväll kring tunnelbanans tåg. Vi är komna från Örkeljunga och Sveg. Vi är födda i Burträsk och Jo. Här är vi satta att slås ner och nödtvunget bygga och bo. Och för dem som är vana vid andra kvarter och som kortare väg brukar ta, är det inte så lätt att trivas jämt och tycka att allting är bra. Men det kommer ett annat släkte och det är något annat med dem. För dem är detta en välkänd bygd. För dem är det här deras hem. När det skingras kring landet om 20 år ska de längta till dessa hus. Och den gran vid vars rot deras bo är fäst ska de se i förklarat ljus. Ännu som det kan väl vi inte se, vi som känner det Stockholm som var. Och den hembygd de får är en annan än vår. Den saken är alldeles klar. Men har de det gott och trivs med sin lott, så må väl detta vara oss nog. När staden som simmar på vattnet blir en stad i nybruten skog.